Tjenixen och varmt välkommen till det här härliga magpasset vi ska köra tillsammans. 10 övningar, timers 45-15, passet är totalt 15 minuter. Blir du medlem här på min kanal så får du inte bara ta del av de här passen utan även livesända pass varje onsdag. Och du får även emellanåt lite Q&A med svar på dina frågor personligt svarat från mig. Så glöm inte att kika in på hur du blir medlem. Det kostar från 19 kronor per månad och uppåt. Och på den högsta nivån får du även föreläsningar och workshops. Så jag hoppas att vi ses i The Inner Circle, mina absolut närmsta följare och mina bästa stammisar. Och vi ska börja med en uppvärmning där du kan ställa dig på alla fyra och invänta de sista sekunderna i inledande pausen. Och du kan börja med att komma bak, ta rumpan mot hälarna, komma fram. Så kan du vagga här fram och tillbaka. Känn lite på kroppen, hur känns den idag? Jobba i ditt tempo, så långt bak du kan. Ställa dig på alla fyra, kommer in i katten kon så du skjuter upp ryggen allt du kan. Och sen kommer du ner i en svankning. Ta det lugnt bara. Kör på i ditt tempo och så det känns bra. Du kan vagga lite från sida till sida, vicka på rumpan. Och komma bak. Vi kommer upp, sätter oss på knä. Sätter ihop händerna på valfritt sätt framför kroppen och sen roterar du åt sidan. Och tänk nu på att höften och allt nedanför är stilla. Det är överkroppen som roterar från ena till andra sidan. Blicken får jättegärna följa med för det gör att du får en större rotation. Vi kommer fram och bak. Så öppna upp bröstet. Kom fram. Öppna upp framsidan. Hitta flowet. Bra. Mjuka upp. Vi håller där. Vi kommer åt sidan. Sträcker ut midjan. Vi har en minut kvar av uppvärmningen. Och fram. Så, sida. Om vi får rätt på det, sida. Och kom fram. Nej, det är inte alltid man får rätt på det. Man har tänkt en sak i huvudet och sen när man ska göra det så bara, men vänta nu här. Det blir inte alls som det kändes i tanken. Så blir det ibland. Jobbar i cirklar om du kan. Byt håll. Så ska vi byta håll en sista gång. Du kan hålla lite till här. Några sekunder kvar. Sen ska vi sätta oss på rumpan. Snyggt! Vi har en lite längre paus här. Vi kommer bara ha 15 sekunder mellan övningarna sen. Men mellan uppvärmning och första övningen så har vi 30 sekunder. Jag visar här nästkommande övning som är ett sittande diagonalt lyft höger. Så du tar alltså höger arm, vänster ben. Och benet ska hela tiden vara i luften. Så det touchar aldrig golvet. Och så kör vi. Så armbåge mot knä. Luta dig bak. Stötta upp med handen bakom. Och sen så känner du att du crunchar ihop magen och sträcker ut. Du kommer förmodligen att känna i höftböjaren också. Det gjorde jag. Och det är ganska vanligt att man gör det. Men försök att det är magen som jobbar. Snyggt jobbat. Nu har vi 20 sekunder kvar.
Hon ser glad ut. Det är bra. Hoppas du är lika glad som jag. Räkna ner. 3, 2, 1. Och pip. Bra. Tum upp. Byter sida. Höger ben. Vänster arm. Höger hand sätter du i bakom dig. Stöttar upp. Ska vi alldeles strax köra. Och det är precis samma sak som vi gjorde på andra sidan. Det är bara att köra på. Sträck och crunch. Sträck och crunch. Du kan göra långsammare om du känner att du behöver det. Som sagt, anpassa till din nivå. De här övningarna går att köra för både träningsvana och nybörjare. Du får helt enkelt bara känna hur kroppen känns. Anpassa om du behöver. Och känner du de sista sekunderna att du är check done, så tar du bara pausen lite tidigare. Men då ska du verkligen vara trött. Bra! Härligt! Då ska vi lämna de två och lägga oss ner på ryggen och benen rakt upp i luften för enbensdropp som jag visar här. Du behöver inte ha spikraka ben, men du får gärna ha så raka som du kan. Och stötta gärna upp med händer under rumpan om det känns bättre. Det gör oftast att ländryggen inte klagar lika mycket om den brukar göra det. Nacken kan du också ha i golvet. Det här är en väldigt skön övning för att vi behöver inte känna att nacken blir öm och klagar. Viktigt är ju ändå att man kör vissa övningar där nacken faktiskt får jobba så att den också får en chans att bli starkare. Vi droppar benet hela vägen ner och vänder i luften. Lugnt och fint. Snyggt. Bra! Där satt den. Sätter vi fötterna i golvet. Lyfter upp rumpan. Kan du vänta med? Jag visar. Vi ska gå i ett höftlyft. Och i och med att, alltså om vi tänker att båda benen är i, då jobbar vi mer baksida benrumpa. Men här, i och med att du lämnar en fot i luften i små perioder, så måste vi stabilisera kroppen och då behöver vi spänna magen. Så här får du faktiskt jobba med magen även om inte vi gör kanske en sån där traditionell magövning. Och såna här övningar gillar jag väldigt mycket när vi jobbar just med det här stabiliserande. Här vinkar jag upp med rumpan så du inte tappar den, utan tänk att höften och rumpan ska upp mot taket. Tycker du det här är jättesvårt? Då kan du bara ställa båda fötterna stilla de sista sekunderna och bara hålla. Eller så vilar du lite tidigare. Grymt! Där satt den. Paus. Det händer grejer. Vi vänder oss om. För här kommer knäsvävningar. Och det här är också en sån här övning som är ganska tung att hålla i 45 sekunder. Och det är ingenting jag heller säger att man måste göra. Tänk på in med svansen mellan benen, aktivera magen. Stå på alla fyra och sen lyfter du knäna så de svävar, alltså kanske max 3 cm från golvet. Och tycker du att, uff, vad jobbigt, svårt, jättetungt. Sätt ner knäna, ta en liten paus och sen så lyfter du igen. Så tycker du det här känns bättre att göra i små intervaller, så kan du resa och räkna till 4 till exempel. Och sen sätter du ner och pausar en sekund och så lutar du 4 sekunder och så vidare. Så in med svansen mellan benen, tilta in höften. Då får du nämligen en finemang anspänning i din mage. Precis det vi vill ha. Och där kan du släppa. Wow, grymt! Nu kommer en klassiker och det är plankan. Du kan göra den på tå och du kan göra den på knä. Händerna har du isär. Just nu håller jag dem ihop, men jag kommer snart att ta isär dem. Där ja, precis så ja. Och sen så kommer du upp. Återigen här också. In med svansen mellan benen. Och som sagt, välj om du vill göra på tå eller du vill göra på knä. Du kan också välja att börja på tå.
hålla så länge du kan och orkar och därefter gå ner på knäna. Ledordet i all träning är utmana. Gör så länge du kan, så mycket du kan och sen trappar du ner på belastning. Så orkar du lite till. 10 sekunder kvar. Blicken neråt. In med svansen mellan benen. Tjusigt. Och där var vi klara. Japp. Häng med i svängarna. Vi kommer runt. Vi har knä till bröst på schemat. Och då ska du stå här och ta upp knäna mot bröstet helt enkelt. Rumpan i luften. Händerna mot, eller fingrarna mot rumpan. Och tycker du att det tar väldigt mycket på axlar och det gör ont i handlederna, så kan du sätta ner rumpan och bara lyfta knäna som det är, alltså när du sitter istället. Går också bra. Så testa gärna. Se vad som känns bäst. Så tänk att du crunchar ihop, trycker ihop magen. Med rumpan. Kan man undra om jag sa det till mig själv där. Men en liten sån här påminnelse. Tappa inte rumpan. Upp med den. 2, 1. Och paus. Grymmet. Ja, bra ja. Precis. Lägger oss ner på ryggen. Ska vi klappa foten. Och det gör vi genom att gå från sida till sida. Ganska nära golvet med överkroppen, men du behöver ändå lyfta den. Och sen så klappar du foten på utsidan. Det finns även en variant om nacken börjar kännas jobbig sen, eller att det börjar kännas jobbigt. Då kan du placera händerna bakom huvudet, vilken timing att jag pratar om det precis nu. Försök att göra samma rörelse även om händerna är på ett annat ställe. Jag kallade den här för titt ut fot för några år sedan när mina barn var små. Då döpte de det till titt ut fot. Den har fått ett nytt namn nu. Och då har vi några sekunder kvar och sen så har vi de sista två övningarna. Vi är nära slutet. Och nästa övning, det är en krum, klassisk gymnastik, styrkeövning för magen. Och den är tung och vi ska inte sitta i krum i 45 sekunder utan vi ska göra det i omgångar. Jag kommer visa några varianter här. Ut med benen och upp med överkroppen. Och håll. Och antingen så kan du komma upp och vila här. Och sen kommer du ner i krum igen. Ha fötterna i golvet om du tycker det är jättetungt och bara jobba med överkroppen bak. Du kan komma ner här i krummen och sen komma därifrån upp. Håll så länge du kan. Som sagt, lägg ner fötterna och benen i golvet om du vill ha det lite lättare och sen så lutar du bara överkroppen bak istället. 10 sekunder kvar. Snyggt! Vilka gymnaster vi är. De ser glad ut, men det är tungt. Nu har vi sista övningen. Du har snart tagit dig igenom det här passet. Och här har vi ett skräddarlyft. Så benen i kors. Och sen så tänker du att rumpan ska upp. Och knäna ska upp. Så knäna får liksom gå mot varandra. Om ni tittar på mina knän. Jag lyfter och sen så pressar jag liksom knäna mot varandra. Den här känns jättemycket i magen. I love it. Jag tycker den här är så bra. Och tydligen väldigt rolig också. Som ni kan se. Och jobbig. Så jag är helt med dig om du tycker den är tung. Och har du smärtande handleder så bara kör sit-ups eller någon av de andra övningarna som vi har kört istället. Det går jättebra. Eller så bara avrundar du passet. Så titta gärna inåt med näsan lite grann. Titta neråt och lyft. 3, 2, 1. Och där var vi klara, här kommer applåden! Woho! Så snyggt jobbat! Hon är så skitglad nu. Ja, det kan man ju tänka sig.
Så lite videos till dig här om du känner för att träna mer eller förbereda ditt nästa träningspass. Och så snälla prenumerera på min kanal. Det är så många, uppemot 60-70% som tränar här men som inte prenumererar. Så gör gärna det kostar ingenting. Tjingling!